Vår nästa prisutdelare är faktiskt född samma år som jag, men hon har skaffat sig lite mer att säga till om. En gång i tiden var hon målvakt i IFK Värnamo. Nu är hon medlem i ett annat framgångsrikt lag. Välkommen in Sveriges näringsminister Annie Lööf! När jag står här framför er så tänker jag på smuts. Jag tänker på kyla och svett. Jag tänker också på de där februarikvällarna då man tränade på fotbollen. För det var det värsta jag visste. Men på något sätt också det bästa. För ni som sitter här, ni vet ju att det är en blandning av lidelse och passion och lite lidande i just träningen. Och det lärde jag mig genom fotbollen. Jag fick lära mig att hela lagets träning, även under de där februarikvällarna, var viktiga för framgången i seriespelet. Jag fick lära mig att det var viktigt att masa sig till den där hårda och kalla grusplanen under lampskenet. Inte bara för träningens skull, utan för att hela laget skulle bli komplett. Och jag fick lära mig att, eller man kanske inte sa det, men man tänkte det ibland, att man var en del av någonting större. Och den insikten om lagarbete, den kunde jag inte fått någon annanstans än inom just idrotten. Idag spelar jag i ett annat lag. Idag har jag andra medspelare än Helena och de andra tjejerna i IFK Värnamo. Och den tuffa grusplanen är utbytt mot luftkonditionerade möteslokaler. Den största utmaningen ligger att ibland hålla sig vaken under ett tråkigt anförande. Och det är väldigt, väldigt sällan jag kommer hem från de passen med ett 3 decimeter långt skrapsår på låren. Men ändå så kan jag komma på mig själv av att längta tillbaka till de där februarikvällarna. Jag är väldigt glad och hedrad över att få vara här ikväll och hylla de som verkligen härdade ut. De nominerade är Charlotte Kalla och Ida Ingemarsdotter, längdskidor. Hon väljer att utmana Sallinen i Hällnerbacken. Sverige vinner med en härligt! Damlandslaget, fotboll. Karine Förhörde, så var det i mål! I mål! Kommer in och så skjuter han. Oh! I mål! Sveriges fotbollslandslag har tagit brons. Damlandslaget handboll. Korsen kommer rakt igenom och skjuter. I mål! I mål, i mål, i mål! Och titta på den svenska glädjen. Det är en final. Det är en final. Laganet Norberg, curling. Sopar publiken, jag skriker nu. Kommer det att räcka, kommer det att räcka, kommer det att räcka, kommer det in? Nej, det gör det inte, det gör det inte, det gör det inte. Sverige vinner VM-guld. Tack så jättemycket.
Det här, även fast vi bara två som står här idag, så var den här segern och VM-guldet ett stor laginsats. Det är bara två medaljer som har delats ut, men bakom oss så står otroligt många. Och ingen nämnd, ingen glömd. Men det är ett enormt grymt team vi har i ryggen. Stort tack för ert fantastiska arbete dygnet runt för oss, för att vi ska kunna leverera, prestera och göra vårt jobb. Tusen tack. Tack.